Tyskland varnar Kina under den kinesiska utrikesministerns besök i Berlin. USA försöker bilda en NATO-liknande försvarsallians i Asien som en motvikt mot Kina. I en ny rapport från Australien står att kinesiska kommunistpartiet allt mer använder sig av diplomatiska påtryckningar mot utländska regeringar och företag. Välkommen till senaste nytt med fokus på pandemin och Kina. I början av september besökte den kinesiska utrikesministern Wang i Berlin för känsliga samtal med sin tyske kollega Heiko Maas. Tyskland framförde de europeiska ländernas uppmaningar till att hålla rättvisa och demokratiska val snarast i Hongkong och att den nya kontroversiella nationella säkerhetslagen i Hongkong ska upphävas. Vi kommer inte att låta det bli en leksak i en maktkamp mellan supermakterna USA, Ryssland och Kina. Vi vill hålla dialog med alla. Vi håller fast vid vår gemensamma europeiska uppmaning till snabba och obehindrade val till det lagstiftande rådet och att restriktionerna i säkerhetslagen ska lyftas. Det här är vi europeer ense om. Ma sa också att här finns ingen plats för hot, vilket refererar till en konflikt mellan Peking och Tjeckien kring ett besök i Taiwan som den tjeckiska senatens talman gjorde. Kinas utrikesminister Wang Yi har sagt att talmannen skulle få betala ett högt pris för besöket. Vi europeer har ett väldigt nära samarbete när det gäller utrikes- och säkerhetspolitik och vi behandlar våra internationella partners med respekt. Vi förväntar oss detsamma från dem och här finns ingen plats för hot. Ma sa vidare att Wang hade visat sig beredd att låta FN skicka ett oberoende övervakningsteam till läger i Xinjiang där muslimska uigurer hålls. USA vill bilda en försvarsallians i Indiens Stilla havsområdet som ska likna NATO. En sån allians, om den skapas, skulle utgöra en motvikt mot Kina. En talesman för USAs utrikesdepartement meddelade att höga representanter för Indien, USA, Australien och Japan ska hålla samtal i Delhi i höst. USA vill skapa en NATO-liknande försvarsallians i Indiens Stilla havsområdet enligt USAs vice utrikesminister Stephen Biegun. The Indo-Pacific region is actually lacking in strong multilateral structures. They don't have anything of the fortitude of NATO or the European Union. There is certainly an invitation there at some point to formalize a structure like this. Alliansen skulle baseras på USA:s nuvarande strategiska band till Indien, Japan och Australien, som också kallas The Quadrilateral Security Dialogue eller bara The Quad. Men vice utrikesministern säger att man kan gå längre än så. There's plenty of reason to bring in other countries into this discussion as well. But remember, even NATO started with relatively modest expectations and a number of countries chose neutrality. Experter ser det här initiativet som riktat mot Kina, även om det är outtalat. Men Stephen Biegun menar att det här inte bara handlar om Peking. Han bekräftade att höga representanter från de fyra länderna ska mötas i Indien i höst. Kina ser med misstänksamhet på quad-länderna, alla länder som ställer sig på västs sida i allmänhet och på USAs i synnerhet, brukar få Kinas ögon på sig. Nu, under pandemin och gränsoroligheterna mellan Kina och Indien, har alla de fyra ländernas relationer med Peking försämrats. Enligt en ny rapport från Australian Strategic Policy Institute, förkortat ASPI, så använder sig kinesiska kommunistpartiet av allt hårdare diplomati mot utländska regeringar och länder. I en ny rapport beskriver man över 150 fall av försök att utöva diplomatiskt tvång i nästan 30 länder under det senaste årtiondet. Enligt rapporten har man sett en kraftig ökning av de här metoderna sedan 2018. De länder och områden som drabbats mest inkluderar Europa, Nordamerika, Australien, Nya Zeeland och Östasien. Tvångsmetoderna är bland annat ekonomiska åtgärder som handelssanktioner och turiststopp, men även godtyckliga frihetsberövanden, restriktioner för länders officiella företrädares resor till Kina och hot uttalade direkt av Kinas statliga talespersoner.
Den här rapporten har gått igenom mediebevakning, politiska dokument, akademisk forskning och statliga rapporter för att identifiera kinesiska kommunistpartiets KKP:s tvångsmetoder som handelssanktioner och hot. Författarna fann en kraftig ökning efter att coronapandemin bröt ut. Enligt rapporten så är Kina den största handelspartnern till nästan 2/3 av världens länder. Men regeringars växande beroende av den kinesiska marknaden gör det lättare för Kina att lyckas med sina tvångstaktiker. Dock föreslås i rapporten en lösning. Andra länder borde motverka KKP:s diplomatiska tvång genom en koordinerad och uthållig internationell insats. Författarna skriver, ett antal utländska regeringar, däribland Australien, Kanada, Japan, Indien, Storbritannien och USA, håller på att utarbeta en effektiv motstrategi mot de här tvångsmetoderna. Tack för oss och på återseende.